Jo, ja. Hej Loke, Torell heter jag. Jag har fått en mycket intressant fråga efter vår video om 3 år med solpaneler. Styrmyr undrar hur det hade blivit om vi inte hade haft solpaneler. Mm. Och det är en intressant fråga, eller hur? För det är inte så lätt att svara på. Nej, för att elen man köper varje månad, priset man betalar beror på Nordpols priser som varierar timme för timme. Men hur mycket man betalar beror också på hur mycket el man faktiskt förbrukar under dagen. När och hur mycket man förbrukar el på dagen. Och så sedan vi har skaffat solpaneler, Loke, så har vi blivit mycket mer medvetna om vår förbrukning. Eller hur? Ja. Ja, vi kollar på iPaden och ser hur mycket ström vi producerar, om elpriserna är höga eller om det är lågt med energi på nätet, det ser man på frekvensen. Ja, så kollar vi på iPaden. Och vi undviker att ladda bilen, eller köra torktumlare, eller göra andra saker som drar mycket el när frekvensen är låg. Eller när elen är som dyrast. Men på morgonen när vi äter frukost, Luke, så undviker vi även att starta mikro, vattenkokare, brödrost. Vi undviker att starta dem exakt samtidigt. Vi kör dem en i taget istället. Och det är för att minska på vår toppeffekt. Och när elpriserna är låga så försöker vi maxa vår egen förbrukning. Alltså förbruka mycket av den energi vi producerar själva, för att vi får inte så mycket betalt när vi säljer det på nätet. Så när det är lågt pris så maxar vi egen förbrukning. Och när det är högt pris på elen per kilowattimme, då säljer vi så mycket vi kan på dagen. Så schemalägger vi laddning av bilen, körning av diskmaskin och taktumlare och sådär på natten. Så att berätta att det hade blivit om vi inte hade haft solpaneler, det känns som en rolig utmaning. Mm. Eller hur, Loke? Mm. Vi kollar på det. Vi kollar på juli månad. Elpriserna har fluktuerats mycket på grund av krisen med elproduktion i Europa. Ryssland har stängt av gasen som används i många av våra grannländer. Och Frankrike fick stänga av fler kärnkraftanläggningar på grund av klimatförändringar och den extrema torka. De har inte tillräckligt med vatten för att kunna kyla ner kärnreaktorn. Det är intressant, för den faktor hade inte jag tänkt på innan, kan jag säga. Hur som helst, Sverige är en stark elproducent med bra energimix och vi exporterar mycket el till våra grannländer som en del av den avreglerade elmarknaden i EU. Efterfrågan på el är så pass stor i Europa att det får priserna att stiga rejält hos våra grannar och som konsekvens även hos oss i Sverige. Mest i zon 4 förstås, eftersom det är den zonen som har flest anslutningar till de övriga länderna. Det intressanta med elmarknaden är att så länge vi producerar tillräckligt för oss själva förstås, så spelar det inte så stor roll hur mycket vi producerar och exporterar. Priserna sätts efter efterfrågan i avgränsande zoner. Och man kan alltid gå in på SVK-kontrollrummet och se hur läget är just nu. Frankrike är också en stark energiproducent. Det har de varit länge. Och fast de har mycket högre elpris än vad vi har i Sverige, så har de en annan prismodell och påverkas inte av priset för exporterade el. Det så kallad bäckensmodell är ett förslag för att göra någonting liknande i Sverige. Läs gärna vidare om detta med hjälp av länkarna i beskrivningen. Juli har varit en mycket solig månad, så vi borde ha producerat mycket el. Vi kollar i Ferramp energiportalen först och ser om vi kan få ut siffror timme för timme för importerade el, exporterade el och egenförbrukning. Jag ändrar för att få data för hela juli månad och timme för timme. Klickar man på exportdata får man data i textform som kan kopieras och klistras in i ett kalkylark. Data är tabbseparerad. Tada! Nu behöver vi få tag på Nordpols kilowattimmepriser per timme för juli månad. Jag tror jag såg att priserna fanns på Vattenfalls hemsida. Vi kan kolla om det finns ett API för att ta ut dessa värden.
Här är sidan och om vi öppnar Developer Tools kan vi se vilken URL som anropas för att få fram den underliggande datan. Här är URLen. Jag kopierar länken. Öppnar den i en ny tab. Ja, det funkar. Vi får värden i en fin JSON. Query-parametrar är tydliga nog. Från datum till datum och vilket område. Göteborg i zon 3. Vi ändrar för att få hela juli månad. Och voilà. Nu ska jag spara JSON till en egen fil. Jag tankar ner data för alla fyra zoner. Så kan vi sedan jämföra de olika zonerna. Nu undrar jag hur vi enkelt kan få in JSON in i kalkylarket. Det verkar inte finnas någon sätt out of the box. Man skulle kunna konvertera JSON-data till en CSV-fil. Det är lite tråkigt. Lite Java-kod borde kunna lösa detta enkelt för oss. Vi skapar ett program som läser ett JSON-array. Tar fram en lista på förekommande kolumner från första JSON-objektet, IRN, och populerar en flik i kalkylarket. Flickan kan väl döpas efter JSON-filen. Så där ja. Nu har vi en första version av Excel JSON Import. Jag kan lägga den på mitt GitHub om det kan vara intressant för någon annan. Nu är det bara att använda programmet för att läsa in våra fyra JSON-data till Excel-filen. Ja, nu kan man se skillnaden i pris mellan zon 1 och zon 4. Ajajaj. Okej, dags att strukturera om och räkna. Vi köper el från Teleenergi och har ett rörligt avtal som baserar sig på Nordpolpriser plus 5%. Och så har vi alla andra avgifter jag berättade om i senaste video. Nu har vi ett mer komplett kalkylark med mitt elpris, Nordpol SN3, plus 5%. Den är i kolumn G. Här är värden från Ferroamp för produktion, importerad, självförbrukning och export. Och så lägger jag till kolumner med respektive priser per timme. Vi ser att vi börjar producera el redan klockan 4 på morgonen. Elen räcker dock bara för självförbrukning. Men redan innan klockan 6 börjar vi exportera el till nätet. Kolumner R och S visar hur det skulle varit utan solpaneler. I kolumn R räknar vi hur många kilowattimmar vi har förbrukat. Det är egen förbrukning plus importerad el. Och i kolumn S räknar vi elpris. Och här har vi fördelningen av beståndsdelar för elpriset med och utan solpaneler. Men att vi har solpaneler, en Ferroamp växelriktare och gör alla dessa kalkyler påverkar vårt sätt att förbruka energi. Innan dess förbrukade vi el när det passade oss. Samtidigt så var elpriserna mer konstanta under dagen för 4 år sedan, så det spelade mindre roll när under dagen man förbrukade el. Men för en familj som inte har koll på elpriser kan notan idag sannolikt bli dubbelt så stor som våran för samma mängd förbrukad energi. Nu ska vi se om vi kan summera och visualisera juli 2022 när det gäller elpriser. Vi har importerat 378 kWh. Det visas här i blått. Det kostade 259 kronor att köpa från Telge. Det blir ett pris per kWh på 68 öre. Egen förbrukning är på 618 kWh och visas här i orange. Men egen förbrukning har inte kostat någonting. Det är mest att jag inte har behövt köpa dessa 618 kWh som annars hade kostat mig 784 kronor. Så jag gömmer dessa kronor här. Och så exporterade vi 1635 kWh. Det fick jag 2135 kronor som ren elpris för.
Om jag inte hade haft solpaneler hade jag köpt 997 kWh. Det är import plus egenförbrukning och dessa hade kostat 1043 kronor. Det blir ett genomsnittpris på 1,05 per kWh. Nu har vi bara kollat på elpris exklusiv moms. Det finns många fler avgifter och inkomster. Låt oss kolla på det med hjälp av kalkylarket vi använt i tidigare video. Vi skapar en ny kolumn bredvid 2207 för siffror utan solpaneler. 31 dagar, ingen export utan solpaneler förstås, och vi har importerat 997 kWh. Toppeffekten kan vi uppskatta från underlaget. Vi tar max importerade kWh och använder det som maxeffekt. 10,77 kW. Pris för abonnemangsavgift, elöverföringsavgift, effektavgift och energiskatt är inte beroende av solpaneler. De kan vi kopiera över. Det blir en total kostnad till Partille Energi på 1136 kronor. Nu räknar vi kostnader för Telge också och börjar med att kopiera över värden. Elpris kan vi beräkna fram. Vi vill att elpriset ska bli 1043 kronor exklusiv moms. Men i det här arket har vi alla priser inklusiv, så det blir 1304 inklusiv moms. Vi kan använda målsökare för att räkna fram Teljes elpris per kilowattimme inklusiv moms. 1,31 blir det. Totalpriset för förbrukning utan solpaneler blir 2485 kronor. Så om vi summerar, med solpaneler blev det en kostnad på 1281 kronor och så har vi fått ersättning för 3157 kronor för den elen vi exporterat. Med solpaneler har vi tjänat 1876 kronor och utan solpaneler hade det kostat oss 2484 kronor. Så det blir en total skillnad på 4361 kronor. Och nu kommer vi till den jättespännande frågan om skillnader i de olika zoner i Sverige. Så här hade det sett ut om vi hade bott i zon 1. En vinst på 3,7. Och så här hade det sett ut i zon 4. En vinst på 4,5. Man kan förstås argumentera om antal soltimmar och det faktiska solenergi i norra Sverige. Men det blir ändå uppenbar. Kan ni skaffa solpaneler så gör det. Och när Vehicle to Grid kommer igång om några år kommer antagligen fluktuationer av elpriset att inte spela någon större roll längre. Jaha, Loke. 4100 kronor har vi tjänat under juli månad. Precis. Tack vare våra solpaneler. Coolt, häftigt. Våra elen också. Ja, vi förbrukar och producerar el med solpanelerna. Ja, så vi får bra el, mycket el. Vi har allt som går på el hemma. Bilen går på el, mikrougn, tvn, datorn, iPad, klockan. Allt går på el. Så vi är jätteberoende av el. Så det är bra att vi har egen elproduktion. Det bästa av allt är att vi har exporterat 1,6 megawattimme ut på nätet. Det är rätt mycket energi. Energi som någon annan kan använda istället. Ja. Superbra, så vi bidrar till att producera el i Sverige. Är jag klar? Ja, jag är klar nu. Tack för att ni följer oss. Hej då. Hej då. Hej då.